Varmt välkomna till Digital Informationsdag. Idag så kommer ni få se studiemiljöer, ni kommer få se hur campus ser ut och ni kommer även få en liten försmak på hur det faktiskt är att vara student på Linnéuniversitetet. Ja, och givetvis kommer vi studievälja plats och svara på de frågor ni har om utbildning och studier. Yes, och ni kan också fråga oss studenter antingen här i chatten eller på vår Instagram. Och vi kommer kunna svara på alla era frågor som har med studentlivet att göra, om våra studieorter och om universitetet. Yes, så klicka upp här och följ med på denna resa.